Nej, men jag gillar sånt här sällskap, så jag tackar för mig. Sitt. Jag är ingen nybörjare. Sverige är fint, så här års. Speciellt Norra. Rick Ashes adress. Mycket Norra. Ja, vad har du med det här att göra? Vad händer? Det är inget för dig, bror. Inget för dig. Hans adress. Nethållsknuten 6A. Trevligt att ha affären med dem. Tack så mycket. Behåll den som en souvenir. Farväl. Tjena, Runar! Nej, det var inte igår det. Ja. Nej, det är ett helvete här, förstår du. Ja, du får ha det så bra, hej. Mäktiga män, kungar. Den tredje, stal, blir dödad. Du är den tredje, Romik. Nej! Nej! Jag är ytterst trevligt idag med den här. Så därför tänker jag berätta en historia. Jag var och jag är rena här. Och ena renen hade ett konstigt mun. Räcker. Det är franskt. 68. Fan, inga pengar. Inga pengar. Kom inte med sådana pengar. Fan, inga pengar. Och inga pengar. Vad fan är detta? De är ju intresserade. Varför? Oj, oj, oj! Är det denna? Gamla bilen? Den japanska CCR-serien? Som är tillverkas inte längre. Vad fan är mina pengar? Jag vet inte, ska vi sluta så här måste jag göra. Det är så många arm.
ser ju en kul. Nej, det är en skål. Grabbar, det är inte roligt längre. Nej, släpp mig. Kom här. Nej, sluta. Sätt! Var rätt jag. En riktig bäst. 89, 10 skott, sen du. 97, 4 skott, sen du. Förra året, färg som satan, sen du. Grabbar, släpp mig. Släktträck på Peru, nio i stan. Alltså grabbar, det är inte rull längre. Var de kvarstående tre bröderna? Jag förstår inte vad du snackar om. Kvarstående tre bröder. Vad talar de? Tom, Rick, Harald, Berna. Vad har hänt? De har blivit malat till grunden. Alltså, vi ska av dem. Det är något folk i form. Det läcker. Mm. Ta upp honom, jag vill inte se det här säkert mer. Hej grabbar, sluta det räcker med. Jävla missförstånd. Sauskalvet, giv, färska tomater, yxfilé, bearnaisesås. Och min släppa kräket snart. Nej. Bara den sista brodern. Dolken och vatt.